Vad är LCHF och hur kan det hjälpa dig att bli friskare och smalare? Snart vet du mer om det än de flesta, för i den här videon så lär du dig hur du äter LCHF. Tiotusentals svenskar har redan lyckats revolutionera sin hälsa och vikt med LCHF. Och nya studier och expertutredningar bevisar att det fungerar. Men hur gör du? I den här videon så lär du dig vilken mat du kan äta på LCHF och vilken du bör undvika. Först en snabb sammanfattning. LCHF betyder mat med lite kolhydrater och en högre andel energi ifrån naturligt fett. Maten kommer från naturliga råvaror som kött, fisk, ägg, grönsaker och naturligt fett som smör. Samtidigt så undviker man kolhydratrik mat, socker och sötsaker samt stärkelserik mat, bröd, pasta, ris och potatis exempelvis. Och det kan förslagsvis leda till en sån här dag med mat, bara som ett snabbt exempel. Hur mycket bör du äta? Du kan äta när du är hungrig tills du är mätt. Så enkelt är det. Och du behöver alltså inte räkna kalorier, slå i poängtabeller eller gå hungrig. Du behöver inga piller, inga lightprodukter, inga måltidsersättningar i pulverform och definitivt inga operationer. Du behöver bara mat. Du kan äta dig mätt och nöjd på LCHF-mat och ändå gå ner i vikt. Om du undviker socker och stärkelse, då stabiliseras ditt blodsocker och det fettlagrande hormonet insulin sjunker. Då ökar din fettförbränning och du blir i längden mättare på mindre mat. Så ät mat när du är hungrig tills du är mätt. Och sen upprepar du det så länge du vill. Hur naturligt som helst. Ungefär som att andas. Tänk bara på att välja mat utan större mängder socker eller stärkelse. En enkel nybörjarregel är att välja mat med mindre än 5 gram kolhydrater per 100 gram. Men ännu enklare och smartare är att bara lära sig två saker. Vilken mat som är bra och vilken man bör undvika. I resten av den här videon så lär du dig precis de två sakerna. När det gäller kött så kan du välja det du gillar bäst. Nöt, fläsk, vilt, kyckling, bacon, alltihop går bra. Fettranden är bra för dig, liksom skinnet på kycklingen. Välj gärna ekologiskt och gräsbetat kött om du kan. Det är godare och bättre för såväl hälsan, miljön som djuren. När det gäller korvar så sikta på kvalitetskorv med hög kötthalt och utan onödiga tillsatser. Fisk och skaldjur, det är också utmärkt mat. Alla sorter går bra, välj vad du gillar bäst. Gärna feta fiskar som lax, makrill eller strömming. Men undvik panering som i fiskpinnar, den innehåller kolhydrater. Kan du få tag på vildfångad fisk, då är den allra bäst med mer hälsosamt omega-3-fett. Ägg då? LCHF-are äter ofta många ägg och det är perfekt och näringsrik mat. Du kan äta dem kokta, stekta i smör eller i form av omeletter, vad du vill. Köp gärna ekologiska och ännu hellre om du kan ägg från höns som har pickat ute i naturen. Folk frågar mig ofta hur många ägg kan man äta egentligen med tanke på kolesterolet. Och mitt svar är alltid ät max 36 ägg per dag. Men om du vill äta mindre än så går det precis lika bra. Grönsaker. En enkel regel är att alla grönsaker som växer ovanför jorden är bra för de innehåller mycket lite kolhydrater. Du kan äta ett halvt kilo om dagen utan att få i dig några större mängder. Grönsaker
är bra mat. Växter från under jorden, rotfrukter, de innehåller mer kolhydrater och särskilt potatis bör man undvika om man vill hålla nere kolhydratmängden. Andra rotfrukter kan ätas i måttlig mängd om du inte är jättekänslig för kolhydrater. Slutligen, naturligt fett och feta såser. Använd gärna äkta smör och riktig grädde i matlagningen. Glöm den här gamla onödiga rädslan för naturligt fett. Då blir maten godare och du blir mättare. Du kan också äta feta goda såser som bearnaisesås eller hollandaisesås eller vitlökssmör. Kokosfett, olivolja, det är också utmärkta val. Hur mycket fett kan du äta? Ät tills du är mätt. Och om du är hungrig, ät mer fett. Andra naturligt feta mejeriprodukter går också bra, som goda ostar. Och riktig ost förstås, ingen smaklös fettfri plastost här inte. Du kan också äta mättande yoghurt med hög fetthalt, som grekisk, turkisk eller rysk yoghurt med exempelvis 17% fett i. Varför är de fetaste alternativen de bästa valen? Jo, för att de mättar bättre och därför så vill du äta mindre. Och det är bra, för mejeriprodukter som yoghurt och mjölk, de innehåller en del mjölksocker. Och tar du de fetaste varianterna, då blir du snabbare mätt och så får du i dig mindre socker. Fettsnåla produkter mättar sämre och innehåller ofta fett av dålig kvalitet, som industriframställt lightmargarin eller i värsta fall transfett. Det smakar sämre och det kan vara sämre även för hälsan. Nyckelhålsmärkt sötad lättyoghurt, ja, det är tyvärr ett dåligt skämt. Här har man i onödan tagit bort det naturliga fettet och istället fyllt på med lika många kalorier rent socker. Hela 50 gram extra tillsatt socker per liter. Undvik såna här nyckelhålsmärkta hälsobluffar som pesten. Lättmjölk också förresten, det kan kallas för vit läsk. Sockret och stärkelsen som man bör undvika på LCHF, det hittar man främst i sötsaker och bröd, pasta, ris och potatis. Det allra värsta för din vikt och hälsa, det är två saker. Läsk och juice. De innehåller massor av socker. Och precis samma sak gäller så kallade sportdrycker och energidrycker. Det är riktiga sockerbomber. En sista dryck att säga hej då till, det är tyvärr öl. Den är nämligen full av snabbsmälta kolhydrater. Du har ju förstås hört talas om begreppet ölmage. Och nu vet du varför ölet ger ölmagen. Det är på grund av alla dåliga kolhydrater. Ett smartare val vid festliga tillfällen är ett glas rött vin. Bullar, kakor och godis, ja, det är också riktigt dåliga val på LCHF. Inga överraskningar precis. En liten bit riktig mörk choklad ibland, det är ett bättre val. Eller lite nötter. Någonting mer förvånande för många, det är att stärkelserik mat som bröd är ett sånt problem. Stärkelsen består nämligen av långa kedjor av druvsocker. Och när det hamnar i magen så smälts det snabbt till rent druvsocker som går ut i blodet och höjer blodsockret. Det kan stänga av din fettförbränning. Och det är det vi vill undvika med LCHF-mat. Vi vill istället förbättra vår fettförbränning. Och då bör man undvika bröd, pasta, ris och potatis. Här är det som förvånar folk allra mest. Frukt innehåller mycket socker. Det känner du ju på den söta smaken. Se frukt som naturligt godis. Och ät det bara undantagsvis. Bär är bättre, de innehåller mindre socker och bär är goda med riktig vispgrädde. Det är en populär LCHF-efterrätt. Vad bör du dricka på LCHF-kost då? Läsken, juicen, saften, ölen, ja, det går ju bort. Den bästa vardagsdrycken, den är förstås hederligt vatten. Kolsyrat eller smaksatt om du vill. Kaffe och te, det går också bra. Och vill du så kan du ha riktig vispgrädde
i kaffet. När det gäller festliga tillfällen och alkoholdrycker, då finns det flera smarta alternativ med lite kolhydrater, inte bara rödvin. Mer om det i ett kommande avsnitt om du är intresserad. Sammanfattningsvis, här är alltså klassisk LCHF-mat. Det är riktig hederlig mat utan större mängder socker eller stärkelse. Mat som du med gott samvete kan äta dig mätt på. Om du vill ha en lista att skriva ut och sätta på kylskåpsdörren, då hittar du det på kostdoktorn.se/LCHF. Vad gör man då med alla de här bra råvarorna? Vilka maträtter passar bra till frukost, lunch och middag? Måste du äta frukost förresten? Hur gör du när du äter på restaurang? Vad är bra LCHF-snacks? Och vilka är de vanligaste misstagen som nybörjare gör? Varför får vissa omställningsbesvär som huvudvärk, illamående, trötthet första veckan på LCHF? Och vilket är det enkla tipset som botar sånt? Och hur försiktig med kolhydrater behöver just du vara? Svar på allt det och mycket mer i kommande avsnitt. Jag berättar också mer om hur LCHF fungerar och vilka hälsoproblem det hjälper mot. Samt tips för att maximera just din viktnedgång. Och slutligen, varför den här kunskapen behöver spridas till fler för att hindra en pågående hälsokatastrof och hjälpa oss till en mycket friskare framtid. Du hittar alla avsnitt på kostdoktorn.se/kurs. Fortsatt lycka till!